Då så, då börjar vi om på tredje gången gilt backpacker. Och det är ju givetvis vad jag borde döpt strömmen till. Men jag har försökt att strömma backpacker två gånger och det har kraschat båda gångerna. Det har dessutom kraschat på precis samma sak, nämligen när man besöker flygplatser. Men eftersom Backpacker 2 är så elegant designat så visar det ju sig att man kan åka båt och man kan åka tåg. Så vi hade tänkt att vi ska pröva någonting av de två. Så vi får alltså bara resa med tåg eller båt. Detta på grund av att spelet antagligen kraschar annars. Så jag hade också tänkt att kommentera den här gången, därför att jag älskar att prata för mig själv. Sen så kanske det är någon som tittar på det här, vad vet jag. Men det kan vara intressant faktiskt att se hur mycket av det här som jag gissar mig till. Förra gången jag spelade det här så hade vi Turkiets underbara geografi som jag inte var speciellt bra på. Just den saken tycker jag är lite intressant med det här spelet. Det marknadsfördes när jag var liten som ett familjespel som även barnen skulle kunna tycka om. Men frågorna är faktiskt rätt avancerade. Som vi antagligen kommer att ta reda på nu när vi flyger till Oslo. Bara för att de två första gångerna så flög jag till Helsingfors. Och jag börjar kunna Helsingfors-frågorna nästan rent automatiskt för det här laget. Så nu ska vi se vad jag kan om Norge. Jag har vänner i Norge. Så de kommer antagligen bli lite lagom utskämda om jag nu inte kan tillräckligt om landet. Har ingen jävla aning. Det känns som jag borde veta, och att sätta igång Google just nu skulle väl vara att fullständigt erkänna ett nederlag. Men vi gör det, bara för att se om vi faktiskt kan googla svaret och för att ge er tid att svara. Vigeland heter han tydligen i efternamn. Jag lovar att det här är enda gången jag kommer googla ett svar. Kanske. Göteborg, Aten. Ja, det är dit vi kommer med båten. Vi ska inte åka någonstans än. Norge gränsar ju inte till Danmark, men då läser att Finland och Ryssland. Knepigt för att vara ett NATO-land. Herregud, när ska man veta det? Jag tror inte det var innan kriget. Vi prövar 54. 52. Alltså, det var väl så nära man kunde hoppats. Där är enkelt. Edvard Grieg har skrivit en massa fin musik faktiskt. Om ni inte har lyssnat på någonting av honom så absolut. Norsk diktare. Det här ska jag också kunna, för han skrev Per Gynt. Jag är säker på att den tidigare nämnda Griegs Morning Mood fanns med i det här. Men varför kan jag inte hans namn? Ibsen. Han finns väl på Norwegians flygplan. Jag kommer få ett helvete från Marita för det där. Stort och fult. Det låter som min sorts hotell. Tåg till Stockholm, Helsingfors. Det är väl Skagerrak. Då kollar vi i tidningen om vi inte kan få ett jobb med de... Åh, 6 poäng! 6 poäng är faktiskt rätt bra. Oljeborrar är ju väl betalt, men jag kan inte så mycket om det. Och så här tidigt i spelet är det väldigt, väldigt noggrant att samla certifikat. Jag har en vän som antagligen skulle acea alla frågor på tryckeriarbetare med tanke på vad hon jobbar som. Men trollkarl kan vi ju alltid pröva. Då behöver vi inte byta CD heller. Jag tror jag kan lite om illusionism faktiskt. Jag hade tänkt att det här skulle bli en längre spelsession, så förhoppningsvis så blir det också det. Som sagt, vi får undvika flygplatserna.
Ja, inte fan har de trandat på en häxa en onda ögon. De kan, jag tror det är en trollruna alltså. Siegfried. Han heter Roy. David Copperfield är det. Trollstav och Bibeln går ju inte riktigt ihop. Men det måste väl nästan vara... Nej, det var Aron som förvandlade en käpp till en orm inför faraos hov. Vem bryr sig om vad en gammal sagobok säger egentligen? Här har vi också en av de underbara detaljerna. De har en bild på någonting och den här bilden behöver inte alltid motsvara vad frågan handlar om. Men ibland så gör den det. Förra spelsessionen så hade jag en fråga om bästa om vilket djur det fanns mest av i världen. Varpå de visade ett fiskstim. Jag trodde dumt nog det var en ledtråd. Ficktjuveri var det inte, utan han hade tankeläsning tydligen. Det finns en hel del fina bakgrundshistorier om hur tankeläsningstrick går till för övrigt. Nu börjar vi komma in på de lite mer konstiga frågorna som inte ens... Nattvardens öppningsord. Ja, jag har aldrig varit på en nattvard, så... Ja, det är aldrig. Jag gillar den där om trollkarlen får skjuts hem. Det låter faktiskt som en... det låter som aztekerna. Och det var det inte. Det var tydligen forna Egypten. Känns som jag inte borde bli en historiker. Den bok. Det var en ren gissning. Dåligt namn. Det finns många, många namn du hade kunnat ge. Okej, hade jag inte kunnat den där så hade jag varit skyldig i chatten en ursäkt. Då hade jag bara slösat bort er tid. Ingen certifikat, men jag fick i alla fall lite lön för mödan. Får se om det finns något annat vettigt jobb eller om vi ska fortsätta härifrån. Textilarbetare, återigen ett sånt där yrke som någon av mina vänner säkert skulle vara jättebra på. Etnolog, skidlärare, oljeborrare, löneklass 3. Var inte den löneklass 6 förut? Jag tycker vi åker vidare. Får vi se vart vi kan hamna någonstans. Stockholm. Istanbul har jag ju varit i faktiskt på förra spelomgången. Och sen fastnade jag efter Aten. Som sagt, vi ska undvika flygplatserna. Aten, Istanbul... Aten blev jag ju inte riktigt klar i, så vi åkte till Aten med båt av alla saker. Herregud, hur många århundraden sedan var det, båt var det snabbaste färdsättet till Aten? Never mind att det är en båt som går igenom hela Europa istället för runt. Restiden mäts i dagar också, men jag kommer inte riktigt ihåg vad dagarna har haft betydelse. Om det bara är så länge du är borta. Nossos finns på Kreta. Agora betyder torg. Jag gillar hur vi tydligen växlar in hela vår budget. Men varje gång vi åker någonstans, det måste vara knepigt. Sagovarelse som en människas knopp, det är Minotaur det. De gör det enkelt för mig genom att bara köra en massa grekisk mytologi-frågor. Och grekisk mytologi råkar jag faktiskt veta någonting om. Ja, det där var ju en jättesvår fråga. Inte mitt fel att jag inte kan stava till det. De har dessutom bytt till euro vid det här laget. Det var segergudinnan. Ska inte handla någonting i butiken.
farligare delarna av stan, det var ju lugnande. Tog biljett till Rom, till Oslo. Jag visste inte någon av de städerna. Vi kollar helt enkelt efter botaniker, tror jag att jag skulle vara fullt. Vi kör reklambyråassistent. Lite om reklam måste jag faktiskt kunna. Nu förväntas vi byta CD-skivan, så det är precis vad vi ska göra. Jag har visserligen spelet fysiskt, men med en virtuell drive som jag kör det här på så är det enklare att använda ISO-filer. Så jag importerade dem helt enkelt och gjorde ett ISO-filer. Det är väl 30%, va? Det är lika 60%. Here's the thing. Jag svarade på exakt samma fråga förra spelomgången. Det var därför jag trodde jag kunde svaret. Då gissade jag på 60. Nu har svaret ändrats. Tror jag. Det är en logotyp. Eller så är det bara jag som bortförklarar mig över att jag trodde jag kunde svaret. Vem kan det ha varit? Ja, det där var en gissning. Enda anledningen till att jag gissade på Levi's är för att det var den enda vinstillverkare jag känner till. Det gyllene snittet tog det vara för allt det andra i andra saker. Working with web. White wedding web. Web won't work. Ja, jag tror det heter web won't work. Bullshit. Jag har ingen aning. Ibland får man helt enkelt gissa. Och bild. Det är väl hologram. Det var länge sedan Photoshop såg ut på det där viset. Mycket länge sedan. Men vaff. Han ville antagligen sälja öl. Psalmboken, öl, samma sak. Font är väl det rätta svaret på det. Och som sagt, det här är alltså meningen att barn ska kunna sitta och svara på. Och jag misslyckas fatalt. Ska vi byta CD igen? Det klarar jag i alla fall. Vi klarade oss hyfsat. Vi blev inte avskedade och vi blev inte utskällda. Och så länge vi inte blir något av de sakerna så... Jag gillar också att den säger till när man hittar någonting som... Arkeolog skulle jag faktiskt kunna bli bara för att få några av mina vänner som faktiskt sysslar med arkeologi att bli fullständigt utskämda över mina svar. Hejsan, jag hittar i stan. Jag får det jobbet. Jag önskar det fungerade så på verkligheten. I really do. Det är fossil. Femåriga Jonathan hade hatat mig om inte jag hade kunnat det svaret. Han hade stått och petat på mig och retat mig över det. De hette Cigarouser. Eller någonting sånt, jag kan inte uttala det. Jag vet bara vad det heter. Floden Indus ligger väl inte i Indien, utan ligger väl i Pakistan, men vi kör Indien i alla fall. Men herregud!
Givetvis så visade det sig att det jag trodde faktiskt var... Lawrence hette han. Fattar inte vad det har med arkeologi att göra, men jag antar att speltillverkarna tyckte att araber är väl gamla, så arkeologi... Fuck that. 90-talet, man. 90-talet. Av de här... Antingen som... Jag känner till Wei. Shang-Ching är inte till. Tydligen så var det Shang-dynastin. Jag kan nämligen Wei och Han. Det är de dynastier jag kan. Kamer. Det kunde jag tack vare ledtråden i frågan. Ingen annan anledning. Efter stenåldern. Det var bronsåldern. Kanske till och med får ett certifikat här, såvida inte frågorna fullständigt. Bordeaux? Nej, tydligen inte. Bara för att jag blev arrogant. Stonehenge. Det har jag ingen aning om faktiskt. Hastings ligger den inte till. Norfolk tror jag inte. Det kan vara Whisby. Nej. Enda stan jag inte kände till, det vill säga Bath, var givetvis svaret. Grav. Skeppsättning är en grav. Jag har ingen aning om vad det där jävla ska föreställa att vara, alltså. Den täta bergart. Det kan inte vara malm. Flinta, givetvis. Bautasten. I vilket framsland till... Det var en ren gissning. Det där kunde jag faktiskt inte. Blir inte certifierad, men vi får i alla fall lite lön för mödan. Vi kollar vart vi kan åka med båten då. Jag vet inte var Dar es Salaam ligger, och i det här laget vågar jag knappt fråga. Vi kollar vart tåget går någonstans. Wien, Istanbul. Ja, vi åker till Wien. Wien låter trevligt. Det blir lite kors och tvärs här, men jag skulle gärna vilja hamna i Moskva förr eller senare. Om inte annat bara för att åka till ställen jag inte vet någonting om. Det kanske är därför jag borde åka till Dar es Salaam, eller vad fan det nu hette, men... Jag kom också på att jag nu begränsar mina möjligheter. Jag kan bara åka tåg härifrån. Nu får vi se hur mycket jag kan om mitt barndomsarv. Jag är 25% och strikade. Musikfilmen... Jag vet den här. Det är den där som Queen har gjort musiken till. Bohemian Rhapsody. Heter filmen Bohemian Rhapsody eller heter den någonting annat? Sound of Music heter den. Påminner om gamla tiders fängelser. Det var ju också ett betyg. Min mamma kommer döda mig om jag inte kan den här. Det får antagligen bli en utbildning i Wiens arkitektur. Har aldrig tillhört Habsburgarna. Antingen Chile eller Grönland. Chile har tydligen tillhört Austro-Hungarian Empire. Jag kan inte mycket om Wien. Jag kunde uppenbarligen mer. Åh, geografi. Här har vi liksom klicka tills du hamnar rätt. Innsbruck hade jag en hyfsad aning om vart det låg någonstans. Linz borde jag också veta vad fan vart tusan det låg någonstans, med tanke på att jag spenderade mina barndomssomrar i närheten. Steyr ligger där.
kibbutzel. Det finns en plats som heter kibbutzel. Linz ligger där. Sankt Pölten ligger inte där. Hej. Wien ligger där. Great. Jag kan inte klicka längre. Jag fick i alla fall några av dem, men helt plötsligt så kunde jag bara inte klicka, men det är en av de gamla buggarna som de här spelen ibland har. Vad fick England i enligheten med jämviktsprincipen? De fick Malta. Tåg härifrån till Paris, Warszawa eller Zagreb. Jag tror vi åker till Warszawa sen om det är så lågt. Det jobbet har ju för sig inte tillräckligt mycket street cred. Ja, ah, det fanns tydligen så lågt med lite lägre löneklass. Vi prövar det. Löneklass handlar alltså inte bara om hur mycket pengar man får utan också hur svåra frågorna är, tror jag. Och vi kommer behöva byta CD igen, så det får vi väl helt enkelt göra. Och hoppas på att alla de där timmarna på Skansen har lärt mig någonting om djur. Hur skulle jag veta att det var en havsleguan, en specifik havsleguan och inte ödla? Här har vi den där frågan. Men herregud, bara för att skriva maskar istället för masken. Det heter sjögräs för det är en dugong, en sjöko. Fantastiskt söta djurdugångar. Spindeln är inte en insekt. För det av er som inte visste det. Det är flodhästen. Tigern finns bara i Asien faktiskt. Många tror att det finns tigrar i Afrika också. Det finns inte. De finns bara i Asien. Vilken björn är farligast att stöta på i vilt tillstånd? Ja, det är isbjörnen. I alla fall, jag är inte fan, är det tvättbjörnen? Tvättbjörnen kan bita dig, men som mest får du lite ont i fingret av det. Den här lilla raringen. Tydligen inte Australien. Crocodile Dundee skulle alltså vilja åka till Texas. Lägger inte alla sköldpaddor ägg på land? Människoapor, det är inte det de Sverigedemokraterna. Yay! Vi fick ett certifikat! Men då vet vi, mandriller och Sverigedemokraterna faller under kategorin människoapor. Får vi byta CD igen. Vi kan ju kolla om det där lite hästskötare. Och nej, jag har ingen lust med att sitta och gissa på frågor om hästar. Arkitekt, modejournalist, zoolog. Zoolog skulle vi kunna köra om jag vill svara på exakt samma frågor igen. Men det vill jag inte. Så vi tar tåget till, får se om Zagreb, Aten, Rom. Jag tycker vi åker till Rom, ja.
Alltid trevligt med tåg som går rakt över Adriatiska havet. Efter det här så ska jag försöka lämna Europa. Antingen upp mot Asien och Ryssland eller ner mot Mellanöstern. Du betalar genom att diska på ägarens pizzeria, men jag behöver ändå betala i pengar. Kan vi notera den saken? Att jag gör tydligen både och. Antagligen är jag snäll. Floden i Rom är Tibern. Click on time. Nu handlar det här om att sitta och gissa igen. Hur i helsike är det meningen att jag ska kunna allt det här? Florence ligger inte där tydligen. Det där är Venedig i alla fall, så mycket vet jag. Milano kunde jag tydligen inte heller. Neapel ligger tydligen neråt landet, ska vi försöka komma ihåg. Venedig är där. Var det där Cari whatever? Florence låg där, Milano låg där. Det här är liksom bara ett game of memory vid den här tidpunkten. Turin, Reggio, Palermo. Så vi klarar det, men som sagt, memory, ingenting annat. Och det faktum att jag vet ungefär vart Venedig och Rom ligger någonstans. De slapp jag gissa på. Hur många år? Vi gissar på 280 år. Oj! Tydligen så har italienarna alltså varit väldigt populära på år. Jag vet alla som spelat CSR3. Har du inte spelat CSR3 så skäms på dig. Gudarna blev redo för inga barn. Rom. Jaha. Kommer inte återvända. Så om man inte vill återvända till Rom så är det att... Ah, jag uppfattade inte ens att det där var en fråga. Att jag skulle klicka på vart någonting låg. Kanske blir det så när man... försöker samtala under tiden. Bilmekaniker, reklambyråassistent skulle vi faktiskt kunna pröva igen och se om vi inte kan få ett certifikat där. Jobb som man redan haft är bra av två anledningar. Dels så kan du få fler certifikat, och certifikat kan ge dig jobb. Jag kommer inte ihåg om certifikaten räknas som en poäng eller om ett certifikat räcker för att få jobbet. Men jag har för mig att det räknas som ett extra poäng. Men då tar vi det här jobbet och sen reser vi den, för jag såg inga vettiga jobb. Typsnitt borde väl det vara. Propaganda. Främst utövare av det i Sverige, Vänsterpartiet. Skoföretaget, det är väl Michael Jordan som sysslar med det. Om du inte kan det så har du inte växt upp på 90-talet. Tidigare har jag fått frågan på vad gyllnesnittet är. Nu fick jag svara på det. Nu ska jag tydligen peka ut den. Den här fick jag och han ville sälja psalmboken. Jag hoppas på ett certifikat den här gången. Jag vill ha ett certifikat på det här. Font. Som sagt, vi får väldigt mycket samma frågor, men det är också lite blandat. Så vi kan inte vara... Steve Jobs, grundaren av Apple Computer, anställde John Scully. Har ingen aning. Ja, Pepsi Cola, de skulle absolut behöva mer bättre marknadsföring. Istället för liksom bara... Ja, men... Snälla, kan inte ni köpa oss istället för Coca-Cola? Snälla. Uh...
Desktop publishing. Känns som jag borde kunnat det. Det där var Rosalie. Ja, tydligen inte. Därför förväntade jag mig att det var en fråga som det inte var. Som sagt, det är lätt att bli självsäker när man gör om en av det här. För att tänka liksom, men jag kommer väl ihåg vad. Framhäva artisten och foton med lite utställning. Jag borde veta att det var stylist, men för mig är stylist samma sak som makeup artist. Det var Start Me Up, någonting som Windows 98 inte gjorde för övrigt. Eller Windows 95 inte gjorde. You Make a Grown Man Cry fanns också i den. Okej, okay, så inget certifikat. Vi ska nog ta och ge upp på det yrket förr eller senare. För annars blir det här nog inte världens roligaste sak att titta på heller. Vi ska kolla i tidningen efter ett jobb. Mitt mål är ungefär två jobb per stad. Sen resa vidare. Sportjournalist. Ja, ni vill inte se mig svara på frågor om sport, så vidare inte handlar om er sport. Bilmekaniker, hemledningsarkitekt. Vi åker vidare. Se, tåg kan vi Göteborg, Helsingfors. Helsingfors vore bra om vi ska till Ryssland i och för sig. För Helsingfors kan jag en del om. Går att åka båt härifrån? Nej, tydligen inte. Och flyga kan vi inte göra. Så det är de två valen vi har. Vi åker till Helsingfors. Och så åker vi till Ryssland därifrån. Får vi se vart vi hamnar efteråt. Tågluffa var en grej en gång i tiden. På den tiden då det var billigare att åka tåg än att flyga. Ja, den tiden har faktiskt funnits en gång i tiden, även om de yngre kanske inte kommer ihåg dem. Jag själv åkte tåg två dagar genom hela Europa bara för att komma fram. Vi ska inte handla någonting. Behöver vi inte. Vi hoppar in på Valka Hotelli. Finland visade, vilket land krigade Finland mot? Det var Sovjetunionen, och så hade jag inte kunnat den, så hade jag fått skämmas. Jag bara gissar. Jag har hört att det finns någon på som heter Finlandia. Jag skulle helst vilja ha tillräckligt mycket poäng för att. Åh, nej! Kemi ligger mitt i. Nej, det ligger tydligen inte där. Åbo. Rovi Kemi ligger inte där, utan Karleby ligger inte där. Herregud! Här sitter jag och tror att jag kan tillräckligt mycket av geologin i Finland bara för att jag har sysslat med Scandinavian Front. Och tydligen så kan jag inte sådär jättemycket. Om vi snabbast så kanske vi klarar av det här. Rovi Kemi ligger där, Karleby ligger där, Tammerfors ligger där, Tornio ligger där, Björneborg ligger där, Lassis ligger inte där. Vi hann. Men det var på håret alltså. Det är väl. Tydligen. Hur ska jag veta vad man har på bilarna i Finland? Jag har ingen finsk bil. Gissa på 21 världsrekord. Och han satt tydligen 27. Nästan rätt i alla fall. Vem var löparen? Vi gissade på. Typiskt. Jag gissade bara på personen med det mest finska namnet. Madrid. Vi ska inte någon av dem ställa. Vi ska istället ta en tidning och se vart vi kan få jobb någonstans. Jägare skulle vi faktiskt kunna ta. Därför att där kan jag få ett certifikat. Problemet är bara att examensarbetet för det jobbet är säkert jättetråkigt att titta på.
Det är Deer Hunters duk. Sitta med musen och vara beredd att skjuta saker. Yes, vi fick jobbet som jägare bara för att vi hittade Helsingfors. Det låter ju jättesäkert. Och nu ber jag om att jag får vapenfrågor och inte... Ja, vapenfrågor fick vi. Här har vi liksom saker som jag kan. Nu har jag fullständigt tappat... tappat greppet om vad... Var bygeln satt någonstans, men så tur... Ja, jag fick ju min önskan uppfylld. Finns inte så mycket att han uppfann väl kulsprutan. Tack för alla vapenrelaterade frågor. Med bar, det är väl halvmantlad. Det är rådjuret. Tror man, har man hört ett rådjur så glömmer man det. Då vet man hur de låter. Ingen aning, vi gissar på dubbelstudsare. Nej, drilling hette det tydligen. Samuel Colts revolver, 6 skott. Kan du inte den där så har du aldrig sett Dirty Harry. Heter Uzi. Även fast kibbutz kanske vore ett roligt namn på det också för den delen. Jag gillar att de visar en fågel som att... Det blir aldrig någon jägare av mig. Normala dräktighetstiden för en älgko. Jag har ingen aning. Vi gissar på 11 månader. Ja, nära. Jag känner att mitt certifikat här är lite i fara. Karbin är väl inte så svårt. Yes. Nu ska vi sitta och skjuta rådjur och hjortar. Vi får inte skjuta någonting annat. Och det kan ju ta lite tag från jävlarna och dyka upp. Åh, oh, titta, en lokatt. Jag vet att det här är Finland, men vad fan, isbjörn? Vanlig björn. En sak jag har lärt mig och lärde mig redan som barn är att man måste sikta i mitten av målet, annars kommer det inte registreras. Jag vet inte om det är avsiktligt eller ej. En utter? Okej. Jag vet inte om det är avsiktligt eller ej. Men det är en fin touch. En sån där liten detalj. För siktar du mot första du kan se, till exempel huvudet eller benen, då missar du. Hitboxen är alltså klart definierad. Nu måste man sitta och vänta ut det här halva zooet av djur. Jag undrar vart det är vi är och skjuter någonstans. Det låter som vi är inne på Helsingfors zoo och nu leker av ett halvt magasin kulor genom att utrota deras hjortstam. För alltså utter och isbjörn hör inte hemma i den finländska naturen. Det är bara så enkelt. Men vad fan? Hur många isbjörnar finns det i Finland egentligen? Lite småmysigt så här att sitta på nyårsafton och spela backpacker. Jag är inte direkt den sortens person som går ut och festar överhuvudtaget. Min nyårsplan handlar om att gå ut och fota fyrverkerier någonstans runt 12-tiden. Mer än så tänker inte jag anstränga med det här nyårsafton. Istället för att spendera nyårsafton med vänner så hade jag tänkt att spendera nyårsafton med att tänka efter
lite vad jag vill få ut av 2015 och mina vänner då. Trots allt, jag har ju faktiskt hela 2015 år på mig att möta den samma hälsa. Men Isbjörn, du hör inte hemma här. Jag vet inte om jag den försvann innan jag nej, jag fick den. Vi har skjutit långt mer än vad de flesta jägare gör under hela sin karriär i det här laget. Halvvägs där. Alltså det finns inte så mycket mer att kommentera över det. Alltså vithövdad örn finns väl ändå inte så mycket av i Finland. Jag förstår att de inte kan justera spelet efter vad vart man befinner sig, men det blir lite fånigt emellanåt. Isbjörnen är nog det främsta exemplet. För alla de andra djuren är liksom djur som skulle kunna finnas på den här breddgraden så att säga. Men isbjörnen alltså. Chas. Alltså vi har utrotat hjort- och rådjursstammen här. Det kommer inga fler. Vi har effektivt skjutit Bambi. Alltså det finns inte så mycket att säga förutom att det här är bara tråkigt. De hade kunnat nöja sig med hälften av skotten. Men tydligen ska man sitta här i 5 minuter eller någonting sånt. Jag tror jag ska se till att tajma det här eventet sen. Alltså jag kan fatta att du inte ska skjuta allt, men det blir lite fånigt när du har en massa fåglar som bara dyker upp för eller sedan bara för att de tror att du ska sitta på alerten och allt det där. Men till slut blir det bara tråkigt därför att det finns ingen direkt utmaning i det här. Det är point and click. Så enkelt är det. Men snälla björnen. Kan du inte bara driva fram en hjort åt mig? Tydligen så gjorde han det också. Ställt av björnen. Hade blivit vansinnig om jag inte hade fått den där. Och se om jag klickade för sent. Nej, 2 till. Och 2 till blir förhoppningsvis inte knepigt alls. Där urten verkar gilla att hoppa upp. En till och sen förhoppningsvis certifikat. En fördel med den här sortens långa tråkiga spel är att de har en stor påverkan i om du får certifikat eller inte. Yes, och vi fick en hel del i lön också. Och ett certifikat. Då hoppar vi på tåget och ser vart vi kan hamna någonstans. Zagreb eller Oslo. Jag tycker vi åker till Zagreb. Vi har hållit oss väldigt mycket i Europa just nu, men förhoppningsvis kan vi råda bot på den detaljen. Kanske rent av vi skulle kunna försöka åka över till USA vid något tillfälle, men ja, hur ska jag kunna veta vad Kroatien heter på kroatiska?
Om jag fortsätter svara så här mycket fel på frågorna, då kommer vi absolut att åka härifrån så fort som möjligt. Fria Kroatien första... Hur ska jag veta vad Kahn heter? Den enda serb jag känner till är väl Milosevic. Ja, herregud. Ja, det var kriget. Folk vill inte åka till en krigszon. Herregud, jag är i Kroatien 94. Det var inte trevligt. De har Kronas. Eller inte. Tåg till Köpenhamn, Wien, Amsterdam. Faktiskt, vi åker till Amsterdam. Vi röker på istället. Säkert var ett dåligt val från början. Kan ingenting om Kroatien. Enkelt hotell i hjärtat på stadens vildaste nöjeskvarter. Fuck yeah! Här ska vi bo. Ett event. Tågbiljett till Oslo, Wien. Vilken turistattraktion yttrar ständigt dessa skämt? Heinekens bryggeri. Great, nu ska vi alltså försöka gissa vart allt det här ligger någonstans. Jag kan inte sådär jättemycket om städers... Jag klickade ju där. Inte för att jag kunde det, men det kanske var det som gildes. Nej, du kan inte, så vi ger dig inte rätt. Men herregud. Eindhoven borde jag i alla fall kommit ihåg vart det låg någonstans. Det är bara dåligt på det här. Men det kan också bero på att jag... Saken är ju den att förr eller senare så klickar du på tillräckligt många för att kunna gissa det till resten. Men herregud, jag klickade ju där. Rotterdam ligger inte där. Vi fick bara 3 stycken. Vi får nöja oss med det. Ja, det var Anne Frank. Äntligen en fråga jag kunde. Det är inte Legoland. Ingen aning. Vi prövar Eindhoven. Får se då, vad det finns för jobb i tidningen och hur mycket... vi fick 6 poäng faktiskt. Så kollar vi om vi inte kan få ett jobb som... Navigatör tänker jag inte arbeta som. Det var fruktade. Jag trodde alltid att jag var bra på det. Flygmekaniker. Här har vi någonting för mig. Jag vet att jag är fruktansvärt arrogant om det här, men...
Ah, herregud. Liksom, jag ringer upp, jag har inga erfarenheter om teknik. Utan bara liksom, ah, jag hittar lite i Amsterdam. Alltså jag skulle kunna jobba som statsminister om det var allt som krävdes. F-18 Hornet görs av McDonnell Douglas och det är inte en fråga, det är bara jag som briljerar. Där är Spitfire. Det var Tom Cruise. Tänk er, det här är jobbet som flygmekaniker. Sitt och svara på ett gäng frågor om flygplan. Okej, här sätter de fullständigt. Fullständigt. Jag bara skrattar därför att. Det låter ju inte som jag skrattar, men. Herregud, det blir ju lite. Men kan gyrohorisonten sluta att byta plats? Eller är det jag som förväxlar med gyrokompassen? Jag klickade där. Okej, det var där nere jag skulle klicka alltså. Det blev lite fånigt där ett tag. Det är aerodynamik. Planet är en Boeing B-17 Flying Fortress. Det var väl vätgas man flög med när Hindenburg gick i luften. Det var 1903 det. Bröderna Wright. I alla fall om beroende på vem du tror på. Oj. Det är antingen Newark eller JFK. Men vi kör JFK. Jag för mig att gå över Mach. Okej, där hade vi fel. Concorde kan alltså gå över Mach 2. Jag hade för mig att det bara kunde gå över Mach 1. Närkontakt av tredje graden är det, men jag fattar inte vad det har med flyg att göra. Det var Enola Gay. Gay hade en annan betydelse på den tiden. Det var Vax. Leonardo da Vinci var det. Fast ingen vet om han faktiskt tänkte sig att det skulle vara en fallskärm. Certifierad som flygmekaniker och det var enkelt. Kolla om det finns några andra jobb vi kan etablera oss inom. Etmolog, jordbrukare, konstnär kräver löneklass 9. Vi kollar om vi inte kan åka någonstans istället. Lissabon eller Zagreb. Vi åker till Lissabon. Ligger i Portugal. Då så, vi är i Lissabon. Vi ska inte handla någonting. Handla i för sig väldigt bra att göra. Herregud, vi an. Det var inte Indien, det kan ha varit Västafrika. Nej, det var tydligen Indien. Jag har ingen aning.
En del av mig vill säga att det är en akvedukt. Men det var det också. Jag trodde faktiskt inte att det var det, men... Jaha, det var Vasco da Gama som hittade Indien. Kaffe ingår i priset. Fucking sold! Portugisiska... Det här ska jag kunna. 40 mil nordväst om Kanarieöarna. Det här är säkert fel. Det var det också. Bara för det så fick jag en fråga där Azorerna var rätt svar. Helt galet. Ingen aning. Båtbiljett till Reykjavik. Vi åker till Reykjavik. Jag struntar helt i Lissabon. Jag vill åka till Reykjavik. Sen får vi se vart vi hamnar därifrån. Det vore ju lite roligt om vi... Reykjavik kanske jag till och med kan svara på lite frågor om. Oh dear god. Typiskt. Hälften av mina tillgångar är borta och jag blev rånad på Island. Jag har bott i den farligaste delen av stan på andra ställen och jag blev rånad på Island. Hög. Hur ska jag kunna veta vad skillnaden mellan glaciärer är för någonting? Finns Islands universitet i grundades antagligen väldigt tidigt, känns det som. Nej, 1911. Tölt. Kackelackor under sängarna, det låter ju trevligt. Jag vill redan åka härifrån, men jag kommer desperat behöva tjäna pengar här, alltså. Låta sig kristnas, antagligen någon gång på 1100-talet. År 1000. Man bytte helt enkelt ut bilderna på Oden och Thor mot altare, dopfunt och krucifix. Så kan man också göra, tydligen. Hur stor procent all is svarar glaciärerna? Det är väl någonstans runt 99%! Jag hade lika gärna kunnat gissa att 100%. Båt till Stromford, Miami kommer vi väl åka till förr eller senare, antar jag. Därför att jag kan i alla fall någorlunda om USA. Dessutom vill jag följa mig. Vad är snö som... Jag har aldrig hört talas om det. Men nu behöver vi lite pengar, så vi ska ha åtminstone ett jobb här. Vilket är knepigt eftersom vi är konstnär, tre... Fotograf. Det är nu jag antagligen kommer få utrymme att skämma ut mig. Jag tänker inte ens kommentera den frågan. Det där var modejournalistikfrågan. Fågelperspektiv, det är den. Men vad fan! Folk har inte använt negativ på 10 år!
Jag har ingen aning om vad folk använder för negativformat. Jag har själv aldrig fotat med negativ. Där borde jag också fatta att det var fel. Fattas bara att jag blev avskedad för det här. Alltså jag har inte råd att bli avskedad från det här jobbet. Jag har inte det. Men herregud. Det heter bondage. Känner ni inte till det? Jag bara skäms över att jag knappt kan några av de här frågorna. Hälften av dem är Hasselblad måste det vara. Jag har tydligen riktigt, riktigt bra kameror. Jag ska lyssna på någonstans runt 8 timmar var exponeringstiden. Stod de stilla den tiden? Oh, you have got to be kidding me! Det här är ju jättekul. Det här var faktiskt rätt roligt. Så ska vi vara nöjd sådär. Bakgrunden är väldigt suddig. Ja, jag tycker om suddiga bakgrund. Jag tycker om suddig bakgrund. Så enkelt är det bara. Jag tycker att mitt resultat var mycket bättre än det de ville att, än det de ville ha. Vi prövar det där då. Bra skärpa, ett perfekt foto. Ja, men tack för att ni låter mig säga att jag kan någonting som jag vet att jag kan. Never mind det faktum att det gör det väldigt... Nej, jag tryckte fel. Egentligen så skulle jag trycka på den här knappen som gör att jag tar bilden, men istället tryckte jag på OK, vilket gör att jag avslutar jobbet helt enkelt. Och som jag redan har sagt så bartender, jag kan ingenting om alkohol. Jag skulle kunna ta jägare igen, men då får ni sitta och uthärda den där skyttesimulatorn igen som, och den är antagligen tråkig att titta på. Polarforskare kan vi väl pröva. Jag har ju faktiskt ett certifikat inom natur, vilket borde vara värt någonting. På vilket sätt är polarforskare sport? På vilket sätt är polarforskare sport? I ask you. Det här är inte sport. Eller i och för sig. Det
Det var Nautilus. Tydligen, jag tror inte jag uttalade det där korrekt, men jag hade en klunk cola i halsen så. Norska Svalbard. Får se om vi inte kan identifiera. Så. Jag behövde bara vända lite på huvudet för att kunna identifiera norska Svalbard. Det var Shackleton, va? Nej, där hade jag fel. Det är antingen 3 meter eller 1,5 meter. Vi prövar 2 för då får jag nästan rätt oavsett. Nej, det var 3 meter. Arktis är nämligen inte ett kontinent, utan det är som sagt ett hav fyllt av nedisande öar och drivande is. Frysa fast i isen, det låter inte speciellt smart faktiskt. Barderna, vad användes de till? Herregud, jag vill inte att valbarder används till något det här, men antagligen till damkorsetter. Herregud, valar dog för att damer skulle kunna bära korsetter. Jag önskar jag inte hade rätt. Potensmedel hade varit värre, men... Polardagen i januari vid Sydpolen. Kuggfråga. Kamiker. Jag har faktiskt sett ett par kamiker en gång i tiden. Du ska ifrån helikopter skjuta bedövningsskott i isbjörnarna som sedan ska vägas och kontrolleras. Försök träffa så många som möjligt på 3 minuter. Och vad fan är det där för ljud? Fan, de rör sig snabbt. Här hör ju i alla fall isbjörnarna hemma, det vill jag bara ha sagt. Men herregud. Det här är svårare än vad det ser ut, därför att musen darrar hela tiden. Isbjörnarna... Ah! Det är frustrerande också. Jag har inte fått en enda träff hittills, alltså. Saken är den att min mus glider utanför området. När den gör det så kan jag inte följa målet speciellt lika enkelt. Ah. Det här är knepigt. Jag sitter här med vad som verkar vara någon slags halvkulspruta. Kan fortfarande inte skjuta isbjörn från den. Därför att så fort rekylen har med det att göra också. Därför att musen följer siktet. Så fort jag skjuter så har jag rekyl. Det där borde ju räknas som en träff. Men tydligen inte. Jag åker till Florida efter det här. Yay! Jag lyckades träffa någonting! Förhoppningsvis räcker det för ett certifikat, men antagligen inte. Träff! Vi kan ju alltid hoppas att det är samma isbjörn, alltså. Jag vet inte vad det är jag sitter med här, men tydligen så har det mycket ammunition.
Varför hörs isbjörnsljudet upp till helikoptern för övrigt? Jag är värdelös på det här. Men kom tillbaka! Har inte gått 3 minuter snart för övrigt? Nej, inte en träff. 0 kronor i lön. Givetvis. Inget certifikat. Får se om vi inte kan ta oss till Miami då. New York. Jag tycker att vi tar oss till New York först. New York har jag faktiskt varit i. Och New York är en riktigt, riktigt värdelös stad. Om ni inte känner till det. Jag tycker inte om New York. Jag ska själv ta en liten paus tillbaka om ungefär 1 minut. Framme i The Big Apple. Vi har alltså lyckats ta oss över Atlanten för att gräva guld i USA. Här kan vi alltså åka tåg till lite var som helst. Manhattan, det är avenyerna. Vi har en hel del i dollar alltså. De här billiga hotellen är ju inte så där gyllene, men de funkar. Speciell musikstil. LL Cool J, Run DMC och Grandmaster Flash. Med de namnen måste det vara hiphop. Aldrig talas om för övrigt. Det var väl antingen Staten eller Ellis Island. Ja, typiskt. Vi har en hel del budget alltså. Vart växte Frank Sinatra upp? Det har jag ingen aning om, men det var nog inte Harlem. Hoboken. Vad är Hoboken för namn egentligen? Mestadels smaklösa affären. Jag gillar hur judgmental det här spelet är. Det nakna och det döda. Jag hade hoppats på Steinbeck. Jag antagligen för att jag gissade på det. Click on time. Klicka på Florida. Oklahoma vet jag inte vart det är. Mississippi ligger väl inte där. Ohio vet jag inte heller vart det ligger. Nej, Maine ligger ju uppåt. South Carolina ligger någonstans. Ni vet vad som gäller. Det är jag som gissar på geografi igen. Men kanske... Där trodde jag faktiskt att jag visste vart det låg någonstans. Men vad i helvete? Thank you.
Nu slösar jag bara bort tid här alltså. 7 av 12. Bara för att jag inte kunde lära mig att spela Memory ordentligt. Köper vi en tidning, kostar oss $2. Cirkusartist. Hell no, jag har varit nog på cirkus mina dagar. Jag var på en cirkus på Kos i Grekland. Och efter det tänker jag aldrig gå på cirkus mer igen. Aldrig. Teaterarbetare, börsmäklare. Biografvaktmästare skulle vi faktiskt kunna pröva. Great, nu måste jag säkert... Jag behövde i alla fall inte köpa en ny tidning för det. Att jag klickade. Jag vill ju pröva börsmäklare, men det har han inte certifikaten för. Vi prövar biografvaktmästare och hoppas på att vi får ett certifikat inom underhållning. Woho, vi fick jobbet. Om bara mitt liv hade sett ut så här, att man fick jobb efter att ha ringt upp och sagt att jag hittar i stan. Och sen så bestod jobbet av att sitta och svara på frågor. Å andra sidan verkar det här vara väldigt korta anställningar, så det finns inte så mycket säkerhet i det. Fick till och med namnet rätt. Vid sidan av Greta Garbo, det är väl inte Monroe? Det är säkert inte det, men vi... Hur fan kan jag inte känna igen Ingrid Bergman? Alltså seriöst, hur känner jag inte till Ingrid Bergman? Det stör mig. Great! Jag trodde att Boris Karloff var från någonstans där någonstans och fick betala priset för det. Hur fan ska jag veta vem Bebli... Okej, jag klarar inte av att uttala det. Det är ett italienskt namn, okej? Man tycker att det borde vara bättre. Så länge jag får in lite pengar och inte blir avskedad så är jag... Han föddes nog i London. Men det är en gissning. Det där var en ren gissning. Jag vet inte vem Karn är. Jag vet inte det. Jag bara gissade på någonting som lät polsk. Då tyckte jag, men Polanski, det måste väl vara... herregud. Det är väl Coppola som har... Yes, som har regisserat Gudfadern. Sen första Oscar 1992. Broansan var det inte. Det här är lite frustrerande. Det var Conan. Det är lite roligt när de introducerar en skådespelare och sen bara, vad heter barbaren han spelade? För då blir det lite så här, men vänta nu här. En roman av Herman Melville. Den enda roman av Herman Melville som folk bryr sig om är Moby Dick. Inte ett certifikat, men... Då handlar vi en ny tidning och ser om vi inte kan få ett jobb till. Innan vi åker vidare. Detektiv, bartender, cirkusartist. Som sagt, cirkus, alltså... Jag vill inte ens tänka på cirkus om jag kan undvika det.
Teatermedarbetare skulle i och för sig kunna funka. Jag kan tillräckligt mycket om det. Vi kör det och sen så reser vi vidare därefter. Jag tror att jag kommer kunna få in tillräckligt mycket för att i alla fall ha pengar. Jag gillar frågan, vill du se mina certifikat som om jag hade några? För det har jag inte. Jag har certifikat under de andra ämnen. Så, från teaterarbetare till skådespelare. Här har vi blivit... Okej. Här har vi Jonathan sitter och är fullständigt clueless över oss. Det är den dramatiska vändpunkten får jag nästan säga. Därför att en skådespelare som läser fel har knappast ett eget ord. Sir Ralph Richmond. Här har vi återigen ett jobb där antagligen kommer att göra hyfsat bra men inte få ett certifikat för. Flippe spelare, jag glömde bort att det fanns någonting sådant. Jag kommer bli avskedad. Och tvingas åka ner till Miami. Hur ska jag kunna veta vad clownen heter? Det var en ren gissning. Inte skriven av Andrew Lloyd Webber. Jag tror att han skrev... Jag vet att han skrivit Cats. Jag vet att han skrivit Jesus Christ. Frågesporten tycker synd om mig. Innan han skrev Romeo och Julia. Kan det ha varit Macbeth? Nej. Okej, det var bara 10 år fel. Inte avskedad, men inget certifikat. Ska se vart vi kan åka då. Anchorage, Washington. Vi åker till Washington. Det är billigt. Inte så lång resa kanske, men... Diggar musiken. Men inte det här igen! Vart Jacksonville låg känns det som att jag borde känt till eftersom jag är bekant med en skvadron som flög därifrån. Philadelphia ligger inte där. Men snälla, Detroit ligger där, Indianapolis ligger inte där. Men Jacksonville, kom igen, jag kan väl klicka rätt på... Men... Ah, nu fattar jag vad det är jag gör för fel. Boston, Indianapolis, Jacksonville, Cleveland, Indianapolis. In the nick of fucking time.
Det måste varit 200-årsjubileum. Och se, 1700. Yes. Tåg till Miami. Miami eller San Francisco? Oh dear. Sjukhusräkning för $20 tycker jag är värt det. Wait a minute, sen när kostade en sjukhusräkning i USA bara $20? Det är The Washington Post. Tretton stater var det väl? Vi kan välja mellan två dinosaurier. Jag tycker vi köper en ananas. Det är lite roligt att bara handla en ananas. Den var ju dessutom billigare än... Politiker! Vi kommer inte få det jobbet dessvärre, men... Jag vill ha det. Jag vill pröva det jobbet vid något tillfälle. Det är dessutom det enda jobb som verkar finnas i Washington. Börsmäklare, tryckeri... Bibliotekarie, om jag vill pröva hur dålig jag är på böcker. Vi prövar tryckeriarbetare bara för att det, så får vi se vad det dyker upp för jobb efteråt. Typograf. Har aldrig hört talas om yrket. Varför inte Alba här? Alba skulle klara de här frågorna. Men herregud. Alltså, här sitter jag bara och gissar. Jag kan ingen av de här frågorna. Ordet måste ju kommit någonstans ifrån. Det känns som att jag bara borde ge upp det här.
Hitta ett annat jobb. Det värsta är att jag antagligen kommer svara tillräckligt på tillräckligt många frågor. Det här borde lära mig att inte ta ett yrke som jag inte kan någonting inom. Nej, tydligen så funderade de på att ge mig sparken, men tyckte att jag i alla fall försökte. Det gjorde jag inte. Ah, där har vi ett politikerjobb som bara kräver 7 i löneklass. Jag är en backpacker och jag får jobb som politiker i Washington. Jag vill liksom bara ha det sagt. Då ska vi byta CD. Och hoppas på det bästa. Nämligen att vi får frågor som jag faktiskt klarar av. Så, jag antar att vi ställer upp till presidentvalet. Det var politbyrån. Jag tror att det här blir sista yrket jag utför. Det där är Martin Luther King. Jag tror att det här kommer bli sista yrket jag har för idag. Det var George Bush. Notera namnet. Det har funnits 2 Bush. Hon var kemist. Uppfann bland annat mjukglassen, vilket vi alla ska vara mycket tacksamma för. Anhängare till den där är antingen trotskister. Ja, det var ju inte Mao. Så enkelt var det. Willy Brandt flydde väl till Sovjet, Norge. Vi säger, jag borde gissat på Norge. Alltså det känns ju som marxismen. Den jävla terroristen. Vilken världsledare stödde en gång en möte i denna byggnad med banka en sko? Det var väl Khrushchev. Khrushchev tydligen. Men herregud, nåd. Eisenhower. Lenin. Får se, vart har vi Lenin någonstans? Ska de inte ta ett... Thatcher? Ja, Chamberlain var den där. Franco vet inte jag hur han ser ut. Men det där var tydligen rätt. Som sagt, det är lite av ett game of memory här. Man måste helt enkelt komma ihåg vem som är vem. Och det gjorde jag också. Politiker, 12 poäng. Det är en monarki. Förhoppningsvis får vi... vi har verkligen tjänat in pengar här. För er som höll koll så... Cigarr, V-kubb och V-tecken. Vad har vi Churchill någonstans? Alltså herregud, ni gör ju inte ens svårt. Han håller ju upp ett V-tecken. Fidel Castro. Direkta Kubakrisen. Det var raketbaserna på Kuba. Certifierad som politiker. Betyder det att jag har ett green card eller att jag styr i USA nu? Jag tror vi fortsätter lite till innan vi avslutar den här spelomgången. Kanske rent av åker till en ny stad och ser vart vi hamnar någonstans. Guatemala, Montreal, Los Angeles. Vi kan kolla efter ett nytt jobb lika gärna.
Jag vill helst hamna i Miami, men det blir lite knepigt. Vi kan faktiskt fuska oss till ett certifikat till igen och se om det finns några roligare frågor. Jag gillar att de svarar med ö. Vi får se om vi får samma frågor eller om vi får lite svårare frågor den här gången. Får byta CD igen också. Som sagt, jag använder ISO-filer. Det blir mycket enklare på det viset. Så får vi se om jag kan lite mer om världspolitiken här. Det där, vi fick ju samma fråga där faktiskt. Så. Det är hög löneklass också, så det här kan vi använda för att bygga upp en liten trust fund. Vem här är Roosevelt? Nej, jag visste inte vem det var tydligen. Richard Nixon förlorade jobbet som USAs president tack vare två. Var har vi Nixon någonstans då? Alltså jag klickar, men det händer ingenting. Det roliga var att jag klickade fel till en början. Och eftersom det inte registrerades så kunde jag därför... Mao Zedong, när dog han? Han måste dött någon gång på 70-talet, va? Nästan rätt. Det där är delningen av Indien. För det är Gandhi. Chamberlain, Gorbatjov. Man tycker att jag borde ha lärt mig vilka några av de här är efter ett litet tag, men varför då liksom? Lenin. Wilson. Wilson, vad är det? För det finns några här som jag helt enkelt bara inte känner igen, oavsett hur många gånger jag ser dem. Framförallt eftersom jag inte vet vad de gjorde i världspolitiken. Så enkelt är det. Och ibland så är det helt enkelt lättare att bara klicka på samma och få en påminnelse. Det var Iran-Contra-affären. Jag har ingen aning om vad Sovjet betyder på tyska faktiskt. Hade kunnat vara värre. Det var 1962. Vi har faktiskt fått in the. Det var 86. Jag var inte född då, men jag har hört att det var quite the event. Han slog en sko i bänken. Jag vet det, dels för att jag är allmänbildad och för att det var på förra frågan. Så vi fick ett till certifikat. Enkelt. Så vad jag tänker göra nu är att spara spelet och sen så tänker jag fortsätta den här resan vid något annat tillfälle helt enkelt. Får vi se om vi kan spara det här spelet utan att det... Jag tror att man sparar genom att besöka sitt hotell faktiskt. Det är en av anledningarna till att man... Jag vet inte om jag har sparat eller inte. Jag antar det. Herregud, vi har tydligen varit borta i nästan ett år. Det är den 16 augusti 2015 enligt den här kalendern. Vi har inte sådär jättemycket i... Här har vi hela min resväg. Jag bara antar att jag har sparat nu, så jag får helt enkelt hoppas att så är fallet. Och på det ordet så får
får jag väl helt enkelt tacka för att ni har varit med mig på den här resan och sen hoppas på att vi reser vidare någon annan gång. Antagligen någon gång 2015. Tack för mig och